Då har vi bomslut i ring A. Final 60 kilo. Och vi har samtliga domarrester 3-0. I blå ringarna Mohamed Zaka. Och då är vi redo för den första ungdomsmatchen för dagen. Det är alltså damer, ungdom, det är 50 kilo. I röda ringarna boxades för Tonsbergskamraterna Annabelle Brun. Och vi har i blå ringarna boxades för Gyllene Boxstrid Sasha Boisko. Thank you.